Det här som det här när jag minns det som jag måste som jag rider efter det stod det här på det som jag bild i ah här ser vi att jag har hållit ner och ser vad det ser. Life's in need of a revealing man. What did you mean? Now you mix it here, best is new in it.